När kriget är över finns en föreställning om att allt ska bli som vanligt igen. Men efter en konflikt finns våldet och vapnen ofta kvar på gatorna. Organisationen IM återvinner illegala vapen i bland annat El Salvador och gör en metall, Humanium by IM. Sedan 2019 använder Malmö universitet sig av Humanium i sina doktorsringar. Ringarna överräcks på universitetets årshögtid nu i eftermiddag till nya doktorer. Med anledning av detta så har vi bjudit in till det här samtalet om väpnat våld och mänsklig säkerhet i krigs- och konflikthärjade städer. Ett samtal om livet efter kriget. Så varmt välkommen, Anders Kompass. Tack så mycket. Ordförande i IM och mångårig diplomat med erfarenhet från bland annat Centralamerika. Och även välkommen Ivan Gusic, freds- och konfliktforskare med fokus på våldets fortsättning i städer efter konflikt. Så, om vi börjar med dig, Ivan. Ja. Varför fortsätter våldet efter kriget? Ja, det är ju en kanske enkel fråga med väldigt många svar. Vi har soldater som är så att säga ointegrerade och som inte har någon försörjning, blir inte integrerade i samhället, så ofta går de över till kriminalitet som ett sätt att försörja sig. Vi får hem en massa människor med PTSD och det gör ju att de kanske vad ska man säga, de reagerar kanske inte så optimalt liksom på en fredstid och kan ha väldigt nära till våld. Vi har ofta vad man brukar kalla kulturer av våld, eller en våldskultur, att när man haft krig ett tag så blir det normaliserat att lösa konflikter via våld. Vi har men också måste vi kanske komma ihåg att ofta så finns det ett intresse av att våldet fortsätter. För de som ofta är i någon form av maktposition efter ett krig vill ofta är kanske inte de mest fredspositiva eller de som är bäst lämpade för att bygga fred, och de tjänar ofta på att det fortgår någon form av våld. Så det här kan ju vara inte bara, de grejerna jag nämnde innan var kanske mer bieffekter av krig med de här, men liksom i en efterkrigssituation så kan det vara folk som har fortsatt intresse av krig också, som politiska ledare och så. Så en kombination av att våldskultur och att det finns någon som tjänar på att det fortsätter. Ja, precis. Precis. För ofta liksom efter ett krig tar ju slut på flera olika sätt. Det kan vara liksom att någon vinner kriget och då vill de konsolidera sin makt. Du kan ha att liksom ett krig tar slut med ett fredsavtal eller en vapenvila, men ofta är det ju de här parterna som slogs, då fortsätter de på något sätt slåss om makten, men kanske med lite andra medel, men där våldet är väldigt nära. Eller ska en krig ta slut att liksom, stridigheterna de facto upphör, vilket gör att liksom, närheten till våld finns väldigt mycket kvar. Liksom. Så det är inte svart eller vitt? Nej, krig eller fred? Nej, absolut. Det är absolut inte svart och vitt. Det är inte så att krig och fred, att krig övergår till fred och sen är det bra, utan det finns väldigt ofta. Och det här är egentligen beroende, i forskarvärlden beroende vem man frågar, så kommer man kanske få olika svar på när det krig tar slut och när fred börjar. Men jag tror de flesta är väldigt överens om att det finns en överlappning där kriget så att säga tar slut, men att väldigt mycket av dess dynamiker fortsätter in i freden. Men också vice versa, liksom att även om det är krig så finns det ofta zoner av fred. Så det är liksom de här två begreppen som ofta ses som väldigt motstridiga, samexisterar ofta och överlappar varandra. Mm. Och när våldet fortsätter då, vilken typ av våld pratar man om? Ja, alltså det finns, vi har vad man brukar kalla liksom direkt fysiskt våld, där du har en eller flera gärningsmän eller kvinnor som är väldigt, som man kan säga, men de här människorna är ansvariga för våldet, och då våldet är fysiskt, som att någon blir misshandlad eller skjuten eller fängslad, för det också har att göra med kroppen. Men det kan vara strukturellt våld, till exempel att det finns en ojämlik tillgång på hälsovård eller vård på skola, jobb, olika former av tjänster, där ofta
vad heter det, där tillgången eller liksom huruvida du får tillgång till de här sakerna som är liksom livsnödvändiga inte beror på om du har ett behov utav det, till exempel om du är du en viss folkgrupp kanske du får tillgång till bra vård, och om du är en annan folkgrupp så är du inte det, så får du inte det. Så det finns, och det kan man kalla liksom mer av både icke-direkt våld, liksom, det påverkar inte kroppen så mycket, men också att det är mer strukturellt, det spelar liksom ingen roll vem som sitter där och nekar dig, liksom är det någon annan som sitter där så blir du också nekad. Så det finns jättemånga former av olika våld och de tenderar att fortsätta. Men sen är dynamikerna och motiven bakom våld och i krig och i fred ofta lite olika, men man ser väldigt mycket att det fortsätter. Ofta kan det öka också. Öka på vilket sätt då? Till exempel våld mot kvinnor tenderar liksom ofta inom relationer tenderar att gå upp i fredstid, när liksom ofta de stridande har kommit hem, då är det ofta män, då kan de ha PTSD. Kvinnorna kanske, och för ofta under krig, så när männen är i strid så tar kvinnorna mera de tar ansvar för grejer som ofta brukar skötas av män, som jobbar i fabriker och sådana saker. Och sen så könsrelationerna brukar ofta förändras under ett krig, och ofta vill man då, när kriget tar slut, att de ska återgå till det. Men då finns det en konflikt om att om man har börjat jobba som kvinna kanske man inte vill gå tillbaka till att jobba, och där finns det en konflikt där. Men ofta att de jobben som män har kanske försvinner, och då är det så att den här familjeförsörjarrollen inte kan spelas av mannen, och det skapar väldigt mycket frustration. Det finns ju en mängd olika orsaker, men statistiskt så vet vi att liksom, våld mot kvinnor kan öka till ganska kraftiga nivåer efter ett fredsavtal eller efter liksom något sådant. Så inte nog med att våldet inte upphör, det kanske till och med ökar. Ja, precis. Ja. Och det kan ju också vara att kan tänkas spatialt, att en plats som under kriget kanske varit ganska fredlig och inte nåtts av våld, kan efter ett krig, när liksom maktbalanserna förändras eller liksom dynamikerna kring den här stadens olika roller som den spelar, då kan liksom våldet öka liksom, på en punkt som kanske var ganska fredlig under krig, och sen få jättemycket våld efter kriget för att saker och ting förändras. Mm. Ja, vi kommer att återkomma till, kan komma in på lite lösningar lite senare i samtalet. Precis. Och Anders, du har arbetat med utvecklingsfrågor i nästan 40 år. Det stämmer, ja. Och du var senast ambassadör i Guatemala och har även jobbat medlat mellan regeringen och gerillan i El Salvador. Och många förknippar kanske just El Salvador med gängkultur. Och hur blev det så? Ja, så jag följde den interna väpnade konflikten i El Salvador under i stort sett hela 80-talet. Det var alltså en strid mellan en vänstergerilla och den traditionella militär högerregering, och hade sina orsaker i socioekonomiska konflikter naturligtvis, som gick lång tid tillbaka, och våld ifrån de styrande mot de fattiga, mot fackföreningar, mot organiserad opposition och även väldigt mycket en fredlig opposition som slogs ner med våld. Så det alltid slutade med en öppen konflikt som pågick under 12 år. Och jag arbetade under de här åren dels för en enskild svensk organisation, Diakonia, med humanitärt bistånd, mänskliga rättigheter, och sen för svenska UD. Och när fredsavtalet sen då slöts i början på 90-talet, väldigt mycket tack vare att FN hade kommit in som facilitator i de här samtalen. Så jag började arbeta för FNs utvecklingsprogram direkt efter fredsavtalet i februari 1992. Och första uppdragen var att hjälpa till att bistå inte minst gerillasoldaterna under 9 månaders vapenvila
där de koncentrerade sig på olika platser i landet och lämnade över sina vapen i containers som bevakades av FN-soldater, obeväpnade FN-soldater. Och sedan hela den integreringsprocessen i det civila samhället. Och jag vill bara säga på Ivana, så att väldigt mycket du säger är helt rätt. Det som händer också i en väpnad konflikt eller ett krig, det är ju att den legala ekonomin slås sönder och det växer fram en illegal ekonomi som handlar väldigt mycket om smuggling, korruption, olika typer av grejer som sker i den ekonomin, som människor vänjer sig vid att det är så ekonomin fungerar. Och det finns naturligtvis krafter som tjänar väldigt mycket på detta. Så att det som handlade, som var de största utmaningarna i El Salvador, det var att se till så att den här vapenvilan och demobiliseringen, alltså att gerillasoldaterna lämnade över sina vapen. Och det skedde, jag tror att det är egentligen den enda fredsprocessen som har skett hittills i världen där det inte var ett enda missöde under den tiden. Inte ett enda skott. Hur kommer det sig? Eller? Jag tror väldigt mycket av dels en krigströtthet, men också att det var en disciplinerad gerilla som hade en disciplinerad ledarskap som väldigt mycket satsade på att de skulle komma tillbaka och bli en del av det politiska livet. Så det var den politiska makten, den demokratiska makten som var väldigt viktig för dem, och de visste att de hade möjlighet, eftersom det var i stort sett trots 12 års inbördeskrig där USA hade stött den ena sidan väldigt mycket, alltså regeringssidan, så blev det i stort sett slutet blev att ingen kunde vinna. Vilket innebar att det blev ett fredsavtal som väldigt mycket handlade om en demokratisering av landet. Det här var egentligen den första fredsavtalet som skedde efter kalla kriget. Och första gången då FN verkligen fick möjligheter att gå in och hjälpa till i en sådan process. Och på den politiska och militära sidan så tror jag fortfarande man kan säga att det var en stor succé. Det som efteråt, men även som jag brottades väldigt mycket eftersom jag då jobbade på utvecklingssidan, det var att få fram politiskt stöd och ekonomiska resurser till att precis ge de tidigare gerillasoldaterna och de tidigare armésoldaterna en möjlighet att kunna integreras i samhället. Genom utbildning, genom krediter, genom att få till stånd land, eftersom väldigt många kom ifrån landsbygden. Så inte minst från gerillans sida så hade det varit det här att få möjlighet att kunna komma tillbaka till landet med att få sin egen jordbit, eftersom jordfördelningen var så otroligt skev. Och på det området var det mycket, mycket svårare. Dels för att man hade när man förhandlade fram det här fredsavtalet på något sätt glömt bort de ekonomiska frågorna. Det handlade väldigt mycket om de militära och de politiska frågorna, reformer, förminskningen av armén och sådana där saker. Medan de ekonomiska frågorna och framförallt de omedelbara ekonomiska frågorna och sociala frågorna har på något sätt hamnat i skymundan. Men de kom ju fram på en gång. Inte minst så väldigt konkret när jag kom dit. Och gerillasoldaterna skulle då samlas i de här olika lägren, uppsamlingslägren. Under kriget så hade ju de naturligtvis fått mat genom att helt enkelt få stöd ifrån lokalbefolkningen, civilbefolkningen. De hade gjort kidnappningar, de hade tagit krigsskatt. Allt det där var de tvungna att upphöra med. Så hur skulle de äta? Vad skulle de göra under de här tiden de satt i de här lägren? Och det fanns inte några resurser alls för detta. Så under några veckor där så fick liksom jobba till att hitta program och organisera hela det där programmet. Som vi lyckades med. Och vi lyckades väldigt mycket tack vare att gerillan var väldigt disciplinerad. Men jag åkte runt de här olika lägren under 9 månader, varje dag till ett läger, och mottog långa listor av klagomål från gerillasoldaterna om att det var för lite mat, tälten var för dåliga,
De hade ingenting att göra, men ändå så gick det. Så mycket fokus på det formella med för avtal och... Ja, och det var väldigt viktigt därför att som sagt, den här gerillan sen blev ett politiskt parti, fick stort inflytande och dessutom hade också regeringsmakten under 10 år, fram till bara för några år sedan. Men det som man misslyckades med, och där tror jag vi alla har ett ansvar, också med tanke på den tiden då det var att det fanns väldigt lite stöd för att åstadkomma de sociala och ekonomiska reformerna också. Exempel, en sån här fråga som jag stötte på hela tiden brottas med var att men under kriget då fanns det pengar för att köpa vapen. Nu när det är fred måste det också finnas pengar för att försäkra sig om att man kan skapa fred. Och då helt plötsligt så fanns det inte pengar, för då var det risk för att inflationen och så var det också den ekonomiska modellen som då var speciell i Latinamerika men även internationellt, att man skulle inte expandera. Men också för att den regering som fortfarande satt kvar då var det var den högerregering som inte ville heller ge så att säga ekonomiska möjligheter framförallt till gerillan att kunna också integreras med ekonomisk makt. Det som ingen kunde förutse vad som skulle hända bara några år därefter. Även om jag varnade för att man kan inte förvänta sig att en gerillasoldat eller en armésoldat bara ska gå tillbaka efter kriget in i akut fattigdom. En person som haft vapen under 10 år eller 12 år eller 15 år kommer inte bara acceptera att nu går jag tillbaka och blir en vanlig fattig människa eller en vanlig fattig lantarbetare. Utan de kunde ju göra andra saker också. Och de hade också liksom haft makt under den här konflikten. Alla män som har vapen i en konflikt får ju makt. Vad gjorde de då istället? Ja, vad som var alltså, som sagt, historien kan spela fula spratt. Det som hände var att USA, där som då liksom nu är ett land där jättemånga centralamerikaner har sökt sig till som emigranter för att få ett bättre ekonomiskt liv. Hade också under konflikten tagit emot jättemånga salvadoranska flyktingar eller invandrare. Och framförallt i Los Angeles-området så hade många ungdomar också där hamnade liksom utanför för att svårt att integreras och kommit in i de gängen i Los Angeles. Så hela det sättet som de presenterar sig i El Salvador var någonting som de lärde sig med tatueringarna, namn på gator och kvarter. Så El Salvador importerade så de hade fängslats i Los Angeles, suttit i fängelse och där lärt sig ännu mer om hur den här gängmentaliteten, gängkulturen fungerar. Och när fredsavtalet då skedde och det var fred i Salvador, vad USA gjorde var att man deporterade de här unga killarna tillbaka till El Salvador. Och många av dem hade aldrig egentligen bott i Salvador. De hade fötts och vuxit upp i Los Angeles. Så de kommer tillbaka till Salvador, det sönderslaget land. Det de kan det är gängkulturen i Los Angeles. Och i Salvador är det ett land med vapen som finns fortfarande på gatorna. Du har soldater, före detta gerillasoldater, armésoldater som är arbetslösa. Är förvirrade om vad de ska göra med sina liv. Och det skedde en fruktansvärd fusion där mellan dessa två. Och det blev begynnelsen till det som vi har sett under de senaste åren, de här enorma stora gängen, Mara som de kallas på spanska, som styr och terroriserar en stor del av befolkningen i El Salvador. Det är väldigt som en cirkel på något sätt. Ivan, hur tänker du när du hör detta? Låter det, för du var ju också inne på de före detta soldaterna. Ja, men framförallt kanske vad Anders sa om liksom det socioekonomiska. För mig är liksom det väldigt, väldigt viktigt. Absolut i den här liksom fasen med före detta soldater eller soldater som håller på att demilitariseras, så du måste ge dem någon form av försörjning, för de har ju så stort våldskapital, så får de inte det så har de andra sätt att tillförskaffa sig liksom fördelar. Men just det här socioekonomiska tycker jag går att applicera på inte bara liksom de som utövade våld, men också
på alla som kanske då lever i fattigdom efter att kriget tagit slut och kanske inte vill gå med i de här gängen, kanske inte vill stödja ledare som söker splittra landet och så vidare. Men precis som Anders var inne på innan, under ett krig så försvinner ju den lagliga ekonomin. Så då har folk vänjer sig till det, och där är det självklart som så att där får du förhålla dig till spelreglerna som finns. Men även efter att kriget tar slut, så den lagliga ekonomin, den som finns kvar och den som utvecklas, tenderar också att vara väldigt mycket i händerna på dem, för detta krigsledare som blir politiker och så vidare. Och nu pratar jag verkligen om allting från företag till skolor och mer politiska institutioner och förvaltning och sådant. Och oftast så kontrolleras alla de här av en eller en annan grupp, vilket gör att människor så att säga inte har något annat sätt att försörja sig än att antingen lyda gäng eller lyda kriminella eller lyda de politiska ledarna, och gör de inte det så kan de förlora sina inkomster. Och i den här balansen mellan ska jag vara en god medborgare och inte delta i våld och så vidare, eller ska jag att man tvingas in på det i brist på andra alternativ. Ja, precis. Eller ska jag låta mitt barn svälta och inte ha någonstans att bo, så är ju den... Ett falskt val på något sätt. Ja, precis. Utan då tror de flesta av oss alla här skulle ju valt det där sättet att man väljer oavsett vilket sätt som finns att försörja sig på. Så jag tror det socioekonomiska även direkt under krig, direkt efter krig, men även en lång period efter ett krig är väldigt viktigt för människor som inte som inte har en försörjning, är ju väldigt ofria att fatta val om de här valen innebär att de förlorar sin försörjning eller inte har någon, och då får skapa sig kanske våldsbaserade eller andra medel. Precis som Anders men det som också är att det kan hålla på så länge är ju därför att många av de här länderna där vi ser detta är ju länder där det är enormt stora sociala skillnader. Så om jag inte tillhör den här stora majoriteten som är fattiga, utan jag har själv resurser och jag har vuxit upp i en fin stadsdel, så har jag höga murar, jag kan åka bil, jag har säkerhetsvakter kanske, eller överhuvudtaget det finns mycket större skydd i de här stadsdelarna som jag bor. Och sen så är det här långt borta. Bor då de fattiga i vanliga distrikten eller i stadsdelarna. Och jag rör mig aldrig där. Och de kommer hellre, om de kommer hem till min stadsdel, så är det kvinnorna som kommer och städar och lagar mat och tvättar. Och männen som kommer och klipper mitt gräs och sköter min trädgård. Men det finns inga andra kontakter. Och det är ju det som är det farliga, att om det här bara får fortgå, så blir det inte mitt problem. För jag lider ju inte utav det. Medan däremot bara växer det därför att ju fler och fler årskullar av unga människor, det handlar om både pojkar och flickor, dåliga skolor, inga arbeten som väntar, alltså så kommer man in i de här gängen och det blir bara växer. Och människorna i de här stora områdena måste leva under de här gängens lagar som i stort sett kontrollerar allt. Och det som gör också att människorna där då inte känner att de har någon framtid, utan för dem är det återigen att nu måste jag skicka mina barn och mina flickor och mina pojkar till USA. Det är ju framförallt USA som är den stora drivkraften för att de ska slippa att växa upp i den här miljön. Är det El Salvador du tänker på? Jag tänker på El Salvador, Guatemala, Honduras som är... Och det finns ju också sån här historien om att även människor som har lyckats då fly till Long Island utanför New York, eller i New York, eller Washington, eller till västkusten, så finns ju också där nu de gängen. Då kommer gängen tillbaka igen. Gängen har kommit tillbaka och har nu placerat sig också här. Det finns gäng som här i Europa också. I Spanien, i Milano och i Italien finns det de här gängen. Så att
de har blivit en multinationell organisation som gror på något sätt i El Salvador. Och varför kan de växa upp i andra länder och andra städer? För att det finns också en grogrund. Därför att vi ser det också på närmare håll i våra utsatta områden som vi säger i Sverige. Är det klyftorna då här också? Klyftorna och att unga människor känner att de av någon anledning inte kan integreras eller få en del av det här andra samhället som vi andra rör oss i. Som Ivan var inne på det här med brist på alternativ. Man kan inte se någon annan möjlighet. Och det som vi arbetar väldigt mycket nu då med IM, och det är ju det här Humanium-projektet. Det som också då sker, det är ju att vapnen fortfarande florerar och vapnen kostar människoliv. Och jättemånga människor inte bara dör av de här vapenkonflikterna utan också blir skadade för livet. Vi sitter ju här med en humaniumtacka som ligger här på bordet. Jag vill inte lyfta upp den för den är väldigt tung. Jag har precis lärt mig att den väger lika mycket som en fulladdad Kalashnikov. Ja. Som tydligen väger väldigt mycket, för det gör den. Men varför spelar det någon roll att man plockar bort vapnen från gatorna? Är det inte andra? Vi har varit inne på de här socioekonomiska faktorerna, droger och utsatthet och så. Ja, men det är ju ett av dem. När vi talar om vapenvåld så hör vi ofta talet, och det är också väldigt viktigt att vi måste så att säga kontrollera och förhoppningsvis någon gång bli av med kärnvapnen. Och vi talar om andra stora vapensystem. Men minor pratar man ju mycket om också. Förlåt? Minor. Ja, minor, precis. Men det som fortfarande är det största hotet emot människor och som tar flest människoliv i världen, det är vanliga handvapen. Handeldvapen, precis. Och som del av fredsavtalet var det också att vi skulle då, som jag sa, samlade in grillans vapen. Naturligtvis gav de inte in allt vapen de hade, även om de sa att men vi visste alla att de hade också vapengömmor som de inte ville lämna över. Men ändå jag tror över 10 000 handeldvapen samlades in och förstördes. Jag var själv med under sådana processer där vapengrillan då soldaten fick hämta sin bössa och så kom den fram och så förstörde man den. Jag har också ett sådant förstört vapen som jag fick som present efter att när jag skulle lämna El Salvador. Och det arbetet måste fortsätta, för så länge det finns vapen på gatan och som kan skada och förstöra människoliv så måste man samla in. Och det finns olika program och det måste finnas olika program där man betalar för vapnet, eller man har olika program som man då kan erbjuda någonting istället. Man kan erbjuda någonting istället. Och det är att Humanium-projektet är ju så att säga en symbol för det, att man måste också förstöra. Och det är ett synligt bevis på också att man kan göra någonting annat av vapnen, så att säga. Ja, vi har 12 000 vapen har IM samlat in. Ja. Det är ju ändå en hel del. Och när var det första gången du hörde talas om Humanium? Ja, jag hörde om Humanium när jag var här i Stockholm på UD, efter att jag hade avslutat min FN-tjänst 2016. Och sen naturligtvis nu under åren i Centralamerika. Jag var ju ambassadör för hela Centralamerika, också El Salvador. Så hade ju mycket kontakt med människorna som då arbetar med det här projektet i El Salvador. Det är människor som har drabbats direkt av våldet. Som sitter i rullstolar och på annat sätt har blivit handikappade. Som driver det här arbetet. Och Anna som arbetar också väl med socioekonomiska insatser för att hjälpa och stödja de här människorna som är inblandade i dels som offer men också dels som förövare. Och det här projektet innebär ju också att med doktorsringar, klockor, ringar och andra saker så kan man ju också få inkomster och då gå tillbaka till de här organisationerna som arbetar med att främja och stödja den här idén. Och runt om det så skapar man ju också publicitet och opinion som inte är minst viktigt. Nu börjar vi närma oss lösningar lite grann. För det är lätt att bli väldigt uppgiven av att allt känns så mörkt och hopplöst när den pratar om krig och konflikt. Och vad säger du, Ivan? Har du några
förslag på lösning? Hur löser vi detta? Hur blir vi av med det här våldet Ja. efter krigen och konflikt? Hur vi blir av med det? Men en anledning är ju, eller ett sätt är ju, som Anders är inne på, är ju att förstöra vapnen. Alltså absolut så är det som så, det är inte, om man tar väck vapnen så tar man ju inte bort anledningen till varför folk vill använda vapen. Men ju sämre medel folk har för att skada varandra, ju mindre skadar de varandra. Så det är ju absolut en grej som är väldigt betydande. Men andra grejer, vi har redan varit inne på det socioekonomiska, alltså få människor, både de som är förövare, men också de som på sätt och vis är offer för att de liksom tvingas leva i de här samhällena, får dem att kunna försörja sig på andra sätt, så att de ska kunna komma till att de faktiskt har ett val, att de kan välja att utöva våld eller inte, de kan välja att säga nej till liksom organisationer, liksom kriminella organisationer som ska utnyttja dem och sådant. För ofria människor kan ju inte göra de här valen. Så det är väl liksom, om man tittar rent på våld, hur man bygger fred längre fram, så är det ju att man måste organisera samhällen på något sätt, så att, och nu vill inte jag ha liksom en västerländsk liberiansk idé om rättsstat enbart, utan samhällen kan organiseras på olika sätt, men på sätt och vis att liksom organisera samhällen så att alla ska få ha lika tillgång till liksom tjänster eller välfärd och jobb och sådant, så att alla ska känna att bara för att jag tillhör en grupp så ska inte jag utsatt och så vidare. Men i allt det här tycker jag liksom att ska man inte förglömma liksom att politiska ledare spelar en väldigt stor roll, för det finns ju, en stor del av min forskning är ju, vad ska man säga, lite senare i processen, när våldet kanske inte är ett konstant faktum. Det pågår fortfarande, är lite och är en del av vardagen, men det är inte liksom, liknar inte en krigszon längre på samma sätt. Men även där så tenderar liksom de här skillnaderna mellan, eller olikheterna och spänningarna mellan olika grupper, folkgrupper, olika organiserade politiska grupper, de tenderar att fortgå, för att väldigt mycket av samhällena är baserade på och drivna av och styrda av grupper som kanske inte ser ett fredligt samhälle som någonting bra, för att det gynnar inte deras ekonomiska eller politiska ideologiska intressen. Som kombination av att inkludera alla medborgarna i välfärden, men också tänka på hur man bygger upp samhället efteråt och de ledarna som finns. Precis, för ett poster boy, poster girl liksom, projekt är ju väldigt mycket Nordirland, där vi har ganska bra institutioner, vi har en allt större del av befolkningen som kan försörja sig utan att behöva ha politiska kontakter, eller som kan bo i områden som inte kontrolleras av väpnade grupper. Så på sätt och vis har det utvecklats väldigt mycket, men för mig har det nästan nått lite över ett glastak, för de ledande politikerna är fortfarande väldigt nationalistiska, och varje gång det är val så trummar man upp liksom det här, vi och dem, och då kommer man inte förbi det. Så man behöver ledare som väljer mer rätt väg, eller går in på en lite mer fredlig väg än den här polariseringen. På något sätt. Och, tack. Ja. Och hur tänker du, Anders? Hur kan IM och Humanium bidra till det här Ivan pratar om med inkludering och civila? Jag tror, om vi då tänker väldigt konkret, Humanium-projektet är ju fortfarande väldigt mycket baserat utifrån erfarenheten i El Salvador. Så tror jag att det har bidragit till, förutom att det har blivit en uppmuntran och ett stöd till de här människorna som arbetar med det lokalt. Det är helt och hållet drivet av människorna i El Salvador, de som har drabbats av våldet och de som arbetar kring opinionsbildning och med stöd också till ungdomar som är inblandade i våldet. Det är att också lyfta upp, ge dem en möjlighet att få en röst och kunna lyfta upp det till en mer nationell debatt. Det hemskaste som kan hända, det är ju att samhället vänjer sig vid att så här är det. Och eftersom
landet är så otroligt splittrat, tudelat, så den här gruppen då som inte är drabbad direkt utav våldet kan ju liksom säga, ja men det där är någonting som bara drabbar de fattiga. Och de här gängen, de kan vi ha kontrollerade där, och och det enda sättet vi kan bekämpa dem på, det är att här jaga dem och sätta in dem i fängelset och hålla dem kontrollerade där. Men vi gör ingenting mer än så. Bara rop om höga straff. Ja, precis. Och här handlar om dels att, eftersom det är då myndigheterna som måste vara med i det här projektet för att kunna se till så att vapnen smälts ner och kan överlämnas till det här projektet, så ger det också möjlighet till att få in det till den politiska debatten, att det måste till också nu sociala och ekonomiska reformer. De här unga människorna måste få en möjlighet att kunna ha ett annat framtidshopp för att kunna utbilda sig, skaffa ett jobb, och också familjen måste känna att det finns en möjlighet att kunna ha kvar sina barn i El Salvador. Och där finns det jättemånga initiativ från civilsamhället, inte minst från kyrkornas sida, som jobbar med det här ständigt. Men det har på något sätt kommit tvärtifrån vad man hör till exempel i Sverige nu, så har det egentligen inte varit en politisk fråga i debatten. Det enda som har varit är att de här är hemska, de här ungdomarna som tatuerar sig och begår de här brotten, de ska vi spärra in. Men inte någonting egentligen på den sociala och ekonomiska sidan, att vi måste också ha ett land där unga människor kan se att de har en chans att kunna utveckla sig. Det är egentligen, så det gäller egentligen var du än befinner dig i världen, att vi måste ge de unga framtidshopp. Och jag tror att det är det som är lite grann av en varningsklocka till oss själva, att det här är någonting som kan inte bara kan fortgå, utan det kan också fortsätta att växa och bli större. Därför att den här kraften i det här våldet, och precis som Ivan har sagt, det finns också krafter som verkligen vill att det här ska fortsätta. Ifrån den illegala marknaden, den organiserade brottsligheten, som ju vill ha områden i ett land som är så kaotiska. Det är där de tjänar pengar. Och det är därför vi måste ta det på största allvar, när vi fortfarande, och vi i Sverige borde verkligen ha möjlighet att kunna tackla det här på ett rätt sätt. Ja, men inte vi kan, så kan man i El Salvador. Nej, och därför tror jag det är så viktigt också att det här projektet nu finns, för att vi kan också då lära oss av både de misslyckanden som har skett och som sker runt om i världen, men också farorna kring det, och att men också att vi måste tackla det på ett rätt sätt. Det finns ingen enkel ensidig metod, utan vi måste återigen titta oss själva i spegeln och se hur kan vi skapa ett samhälle som är mer inkluderande. Ett mer inkluderande samhälle, och att ge de unga en chans. Ja, precis. Det får vi ta med oss. Tack så jättemycket för att ni var här idag, och för det här intressanta tankar kring det här. Idag har vi pratat om våldet som fortsätter efter kriget och hur svårt det är att bryta våldets onda cirkel. Och att plocka bort vapnen kan ju vara ett sätt, men det räcker inte riktigt. Utan också ge de unga en chans, och ett mer inkluderande samhälle vill vi ha. Tack till er båda. Tack så mycket. Och tack till er som har tittat. Tack.